сильно видно. Самба. Самба déjà né. Bon. Filip,
Det går, men jag har inte... Oj, oj,
Foutez, foutez, du nom. Rodrigo! Rodrigo! Di bucaria deve. Io so che è io so che come si dice. Ma che tu hai da step pollen. Oh,
Ja, fin, ja, fin!
Då där är du Okej, kör. Thank you.
Bra Labbe! Bra Labbe! Pieni ja bal! Hej!
Bravo, Timi, bravo, Timi. Sto delo, sto delo, sto delo. Sto Hey, love it, love it, love it! Oh, wait, yeah. Sigrid, Sigrid!
Dai moja bela strana, Evo, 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 evo
Här är golvet. Kom igen nu! Så! Bra! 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 Kom igen! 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 Kom igen!
Dribble. Ja, Mann! Ja, Mann! Ja, Mann! Ja, Mann! Ja, Mann!
Mario! Bro, Frank!
Shoot him. Bro, pick it up. Fill up. Andre Sina. Dai voi sei, vabbè. Kom igen! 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 Kom igen!
Adesso vedi. Come stanno? Erasmus se le va. Cambi Antonio. E bro, come è? Oh, ballon. Ballon. Kom igen Mario, bak för socken! Mycket folk där inne, Vallon! Hem, Ralle, sista! Hem nu! Kom igen, kör! Sista, Boccia, kom igen! Boccia! Kom igen! Bra! Kom igen, Ralle! Fischia! Nästan som måste. Och det är säkert att jag inte tar.